Nu är vi på väg in mot Allhelgonahelgen. Den här helgen som egentligen består av två helgdagar. Dels är det på lördagen Alla helgons dag när vi minns alla de trons förebilder som vi har mött eller läst om. Och dels är det Alla själars dag som är söndagen när vi minns de som har dött, de som vi saknar. Många går till sina gravar, till kyrkogårdarna och vill tända ett ljus den här helgen för att smycka gravarna, men också som en handling för att minnas. Och kanske också för att tända ett hoppets tecken i mörkret. Eftersom Jesus sa, jag är världens ljus, den som följer mig ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. Så blir ljuständningen en bönehandling, någonting som vi får skicka vidare. Hoppet, uppståndelsehoppet, för det är den uppståndne som för oss in i det eviga livet. Så låt oss nu tända vårt böneljus. Behöver skyddas. Också i år kommer ljusen att brinna på gravarna på våra kyrkogårdar på norra Öland. Men det här är ett ovanligt år. Vi har inte kunnat besöka våra sjuka anhöriga på sjukhus eller på våra omsorgsboendena. Och vi kan inte heller fira gudstjänst som vanligt i våra kyrkor. Men kyrkorna kommer att vara öppna. Du är hjärtligt och varmt välkommen att komma till din kyrka och tända ett ljus för dina anhöriga. Och kanske kan det vara lite musik och du kan ha möjlighet att träffa personal på kyrkogården. Ljuset är en symbol för livet. Ingenting kan leva utan ljus. I ljuset växer allt. I ljuset ryms alla våra minnen. Det står i Bibeln att Gud är ljus. Och vi tror att vi går från ljus till ljus. Som bär mig, liksom en mäktig.
Julia! Ja, titta Bibi, vi har fått ett ljus. Varför då då? Varför har vi fått ett ljus? Jo, Bibi, det är för att det är allhelgona. Och då tänder man ljus på alla kyrkogårdarna, på alla gravarna. Och i såna här små ljushus. Va? Varför gör man det? Är det alla helgona där inne? Och på gravarna? Ja, inte riktigt. Det är ju så att man tänder ljusen för de som har dött och för de man saknar. För sina gamla familjemedlemmar och släktingar och vänner som inte finns längre på jorden. Jaha! Och så kommer man ihåg dem då extra mycket när man tänder ljus. Precis. Det är ju en jättebra grej. Och det är ju så fint nu när det är mörkt också. Jag tror vi ska lämna ljuset vidare nu, Julia. Nu ska vi tända ett ljus för min pappa. Han har varit död ganska många år. Det är lite tråkigt att han är död, att han inte lever. Och jag blir ledsen när jag tänker på att mina barn inte fick växa upp med en morfar. Men sen blir jag lite varm i hjärtat när jag tänker på alla mysiga stunder vi hade när han läste Barna Hedenhös för mig när jag var liten. Och han var så himla duktig på att fixa och laga saker. Jag tycker det är fint att man kan bli både glad och ledsen när man tänker på dem som har dött. Vem skulle du vilja tända ljus för?